Ja, just det. Jag har faktiskt varit sugen på tacket. Tack. Nu kör vi en grej som är samtidigt aktuell som den är aktuell. Hans Holmér har börjat göra sin revansch. Vi får se vad spåren leder. Blir det ljus i tunneln? Vi får se. Om vi nu kunde få en slags 70-talistisk, riktigt Olof Palme-stämning. Jag minns själv när jag framträdde i tv. Jag var där framför tvn. Ja, det var jag väl på i Stråmat. Jag har aldrig sett Olof Palme faktiskt. Anna Polar som såg han dö. Faktiskt. Vad fan, det är ju... Hur som helst så är det någon slags 90-talet möter 80-talet genom 70-talet. På det här viset. Ja, det är någonting. Det är samtidigt festligt, folkligt, fullsatt och natas. Natas var parten på Sveavägen i februari 1986.